Jag vet inte riktigt vem det var som tänkte tanken att vad sägs om att spela Super Mario med 35 andra personer? Jag vet som sagt inte vem det var som tänkte tanken, men det är förvånansvärt roligt faktiskt. Jag hade tänkt att vi ska ägna oss lite åt det. Jag tycker att vi kör den där som ikon. Och så kör vi det här spelläget. Och som ni ser här så kan vi då välja vilken karta vi ska börja på. Men vi väljer Surprise Me. Och då börjar vi då den här första vändan utan några uppgraderingar. För man kan börja med en stjärna, man kan börja med en svamp eller man kan börja med en eldblomma. Och att börja med de här är ju då givetvis en oerhörd fördel. Så vi sätter igång. Det enda jag inte gillar med den här versionen är faktiskt kontrollerna, men vid något tillfälle ska jag se om jag kan ställa om dem. Av någon anledning så är det B och Y på Switch-kontrollen som används. Och hela gisten är dock att om man, som ni ser, när någon besegrar en motståndare, då dyker den upp på någon annans skärm. Och det där var bara slarvfel. Ska nog ta en titt på kontrollen under tiden faktiskt. Vi kör main menu. Av någon anledning måste man dessutom hålla ner. Vi åkte ut relativt fort här. Jag ska se om det går att ställa om. Ja, det gick det faktiskt. Jump A, run B. Det är precis det jag vill ha. Och sen så vill jag ha movement på Joy-Con. Jag vet inte varför man behöver ställa om det på det här viset. Men tydligen så var man tvungen att göra det på det viset. Vi ser om det går bättre nu när vi har ställt om kontrollerna. Men jag är glad över att det gick i alla fall. Och så, vi har tillräckligt mycket mynt för att börja med en eldblomma. Så vi kör game start på bana 1-1 igen då. Så ser vi helt enkelt till att det får funka den här vändan. Och den är inställd på 60 fps. Bra. Mitt capture card är lite speciellt. Ställer man in det på att spela in, ställer man in OBS på 30 OBS, då får man helt plötsligt jäkligt konstig. Som sagt, blomma rakt av. Och då kan vi skicka jäkligt mycket fiender till de andra skärmarna. Som ni ser så går det hela också på tid. Men att besegra fiender av alla de sorter gör ju då att man vinner tid. Så egentligen är det inte negativt för oss just nu att det är inte negativt för oss. Vi bara vinner en massa tid för det här. För alltså, är det någonting som man kan göra med eldblomman, det är att bara vara ett arsel mot de som befinner sig på vattennivåerna eller de som befinner sig på andra nivåer. Därför att om man har så här mycket tid, ja men då är det bara att använda sig av den tiden. Så. Och då hamnar vi på nästa bana här. Om ni undrar om det går att använda warpen och allt sånt på den här, ja, det gör det fortfarande faktiskt. Vilket är lite roligt att de. Och som sagt, jag tänker ta det lugnt. Jag kan skicka de här jäklarna. Jag kan skicka de här jäklarna till nästa vecka. Och så kan vi hoppa upp här. Som sagt, man behöver inte racea sig igenom det här. Det är kul att racea sig igenom det visserligen, men vi hoppar till 1-1 då. Eftersom vi nu kan göra på det här viset. Och då får vi jäkligt mycket Goombas. Jag visste faktiskt inte att Warpzonen lät oss välja på det viset, men det är faktiskt en riktigt läcker spelmekanik.
Som sagt, allt vi gör nu det är att stå och skjuta sönder allt. Så att när det väl hamnar någonstans, då hamnar, oh, vi var nära på att glida över kanten där. Tanken är, vi ska helt enkelt bara se till att motståndarna får så mycket att bråka med som möjligt. Medan vi själva helt enkelt bara kasserar in tid. Ah, typiskt. Nu blev det ju lite svårare som ni kanske märkt, men... Vi föll lite på eget grepp där. Vi förväntade oss kanske... Ja, det här kommer ju bli knepigt. Ah, typiskt. Det gick så bra där ett tag. Vi fick en ny level i alla fall, så det gick bättre än första gången. Och vi hamnade på plats 12. Det tycker jag är värt en rematch. Vi fick igen... Så, vi startar på F1 igen. Och sätter igång och väntar på våra 34 andra Mario-män. Och som sagt, vi kommer köra en någorlunda likartad taktik. Det går egentligen inte att kalla det här Battle Royale, för det är egentligen inte vad det är, utan det är snarare hinderbana skulle jag väl kalla det. Mer än någonting annat. För tanken är ju att man då sätter upp hinder för de andra spelarna genom att... Ah. Som sagt, jag tänker inte ens bemöda mig att spela det här snabbt, utan... Men som ni ser så har vi så där lagom med tid på oss. Men som sagt, genom att ständigt bara peppra på med vår lilla eldblomma här, så håller vi oss före kurvan gällande tid. Vi behöver egentligen inte... Så mycket mer än så behöver vi faktiskt inte göra. Lite problematiskt här eftersom vi inte kan skjuta dem när de befinner sig där, så. Och som sagt, allting som kommer här, det skickar vi raka vägen till motståndarna. 30 sekunder, vi är okej på det. Gäller framförallt praja plantorna, de ska man verkligen försöka skicka till. Whoops. Som sagt, pirayaplantorna ser vi till att skicka till fan och hans moster. Nej! Jag tajmade det där hoppet helt fel. Jag lyckades tänka för mycket på tiden där. Plats nummer 16, det blir rematch igen på det. Alltså det är väldigt rogivande på sätt och vis att spela Mario på det här viset. Därför att det är speciellt. Det är trevligt. Det är liksom det är någonting man kan. Och så görs det till en rolig liten tävling av det. Och är man inte allt för tävlingsinriktad så är själva upplevelsen faktiskt väldigt trevlig. Samt det faktum att det känns som ett fullständigt fusk att börja med eldblomman, men det kan vi ju... Som ni ser där nere så har vi också en liten bar som berättar för oss... Vilka fiender vi kommer stöta på. Inte för att vi har några
avsevärda sådana den här vändan. Vi kan ändå inte träffa den så. Wee! Och där fick vi hamnade vi i källaren igen. Och vi kör samma plan den här gången. Vi kör Warp Zone till Mario 1-1. Vi har 40 sekunder på oss. Spring Mario, spring! Nej! Typiskt. Vi får stå vårt kast helt enkelt. Se vart vi hamnar någonstans. Vi hade tur. Vi hamnade på Mario 1-1. I alla fall. Så. Lite tid. Sådär. Det enda riktigt jäkla irriterande som kan hända, det är faktiskt att man kan råka hamna på så vis att nej! Att man får en piraya blomma på fel sätt. Och att den hamnar någonting illa. Men vi kör en vända till. Sista vändan, men vi kör surprise me på den här gången. Så då börjar vi på 1-3 med eldblomman då. Och att börja på de olika nivåerna gör givetvis att man kan skicka olika sorters fiender till de andra nivåerna. Och tillåter den också att fortsätta så långt man har kommit då. Så det har sina fördelar. Att stöta på vattenfiender på torra land är bland till exempel jäkligt störande. Hepp, här trodde jag att vi skulle börja på 1-3, men... Ah, ja. Typiskt. Nu spelar det där ingen roll egentligen. Så. Nu börjar det spela lite mindre roll, men jag har för mig att någon av dem här framme ger en eldblomma. Eller så har jag fel och då är vi smått körda. Nej, där hade vi en. Jag skickar tillbaka er alla. Det kan också vara så att det bara är originalfienderna man skickar tillbaka så att säga. Och att alla kopiorna, det vill säga de gråa som ni ser där på skärmen, att de inte skickas någonstans. Men jag tycker ni ser att de skickas någonstans, så att det kan vi se. Vi har gott om tid här. Jag tror faktiskt att vi tar nedervåningen mest för att kunna skicka lite fiender till folk. Jag menar, jag vill väldigt gärna skicka några av de där jäklarna till folk. Som sagt, vi tar det lugnt, så ser vi till att vi skickar så många av dem som möjligt. 40 sekunder, vi ligger bra till i tid. Kan vi ta warpzonen igen? Så hoppar vi till... Oj, nu kan vi faktiskt hoppa till 1-4. Vi gör det. Oh god, no.
Nåd! Jag visste inte vad jag gav mig in på. Ja, det här. Här är vi så jävla fucked alltså. Bra! Du får nej! Sköldpadda! Andra hållet, sköldpadda, värdelösa sköldpadda. Wow! Helvete! Ah, ja, vi kom så långt som vi hoppades på det här. Jag tror vi kör en vända till faktiskt. Vi kom lite längre den här gången, så vi kör rematch. Och så kör vi surprise me. Som sagt, det här får nog bli sista. Alltså det här, så likt många spel av den här sorten, så finns det en väldigt stark bara en match till lockelse i det här. Vi tar den här springande. Nej! Åh, nej! Precis när jag trodde att jag hade fått det också. Ah, ja. På den aningen. Plats nummer 12. Vi nöjer oss med det. Intressant nog fick vi inga KOs där. I och med det att vi kan faktiskt köra spectate här. Ska vi se hur den här matchen slutar på den punkten. Och det är faktiskt också en väldigt intressant funktion att så han har tydligen högsta poäng för attacker. Finns det ingen som egentligen har. Han har lowest time med typ 200 någonting. Som sagt, vi kan ta en titt på det här och se hur andra klarar sig. Och som sagt, bara det här att sitta och spektata någon som spelar Mario känns faktiskt lite konstigt på sätt och vis. Ska vi se hur den här herren klarar sig igenom hela den här vändan. Ja, han lyckades få tag på en eldblomma till, så han ligger ju relativt bra till på den punkten i alla fall. Och där föll han ner. Det är väl egentligen tur att det inte går att sabotera för oss, men
Han fick väldigt mycket tur med stjärnan där, alltså. Det är tur och tur, han visste säkert vad han gjorde. Spelar man om banorna på så mycket som de gör, så kan jag tänka mig att man vet en hel del om dem. Intressant att han inte valde warpen där, utan att han körde den lite mer vanliga detaljen där. Okej. Okay. Vi kan tydligen kasta in... Ja. Det får räcka så. I alla fall, jag måste faktiskt säga att det är en väldigt intressant take på hela konceptet med Mario. Och förvånansvärt beroendeframkallande faktiskt. Det är verkligen bara en match till syndromet i dess allra värsta form. Så det här kommer jag nog återvända till. Kanske inte streama, men kanske det där lilla avslappningsspelet som man ägnar sig åt lite då och då ibland. Toodles!